We're rolling. Det stämmer ganska bra. Så långt. Nu ska jag till vänster här. Tre höra. Vi ska inte tro. Kan vara här. Och det bara är lite off. Folk som har kjørt motorsykler før i hvert fall. Spissen 75. Grus.
That could be right, but oj, det var djupt. Crap. Det ikke bra for meg som hater nedoverbakker. Venstre. Tror jeg. Det er ikke det beste dekket for å kjøre på sånn type grus som det her. Yeah.
fram.
fram. Close enough. 40 and
Oj, oj, oj. Aj! Where did you go, Ali? Yes, I'm rolling. Kult. Is this a trick? Well, yeah, had. Fuck. 44, 47. Close enough. Det är mycket bensin. Här är skotten.
er det vi må få framhjulet sklir av.
62.
the dime. Med vinterfôret, for dette var varmt. Delen.